Det är 20 år sedan hon tog över världen med storm och 10 miljoner sålda skivor. Står hon nu äntligen på egna ben och har släppt ett album under eget namn. Välkomna in Nina Persson. Ta plats här i soffan, för vi ska mer formellt önska henne välkommen hem. Välkommen hem. Tack så mycket. Varsågod och sitt. Tack. Du, för det är väl välkommen hem fortfarande, va? Även om du har bott i New York i 13-14 år. Ja, det kanske det. Jo, välkommen hem är det absolut. Ja. Jag känner mig verkligen hemma på två ställen. Men är det svårt att släppa Sverige, eller? Ja, det är det. Ja. Det hade jag kanske kunnat om jag hade velat, men jag vill inte riktigt heller. Så jag är så glad så länge jag kan ha båda väldigt närvarande. Inga planer på att flytta hem? Jo. Kanske, jag vet inte. Jag håller på att undersöka lite. But do you think English eller svenska? Jag vet inte om man vet det. Vet man det? Jag vet ju inte det. Jag tänker ju och pratar på svenska. Så att för dig... Jag vet faktiskt inte. Jag funderar på det ibland. Just om man drömmer på engelska eller svenska. Och sådär. Jag tror inte att det finns språk i tankarna. Det är bara ett gytte. Det är bara en gryta där inne. Det är nog bara innebörderna man har flygande omkring. Man ska inte prata egentligen om en dams ålder, sådär, men det är ju fakta ändå, va? Att du fyller 40 snart. Det står i passet. Ja, har du gjort någon utvärdering? Sådär? Är det någon...
Man brukar ju, jag gjorde det i alla fall när jag fyllde 40. Vi fick en, köpte en vattenskoter. Jag har inte gjort en utvärdering. Jag har väl inte gjort den för att jag tycker det känns som att det är så bra. Det enda jag tänkte nog att fortsätter i den här kurvan så kommer det vara grymt när man fyller 80. Tycker du det jag tycker bara det är härligt. Jag tycker faktiskt det. Ja. Sen har jag varit liksom lite, jag har haft lite kurvigt de senaste åren. Sådär. Så på så sätt så råkar det vara just nu att jag känner att jag har liksom en lite nedförs äntligen. Ja. Men, som sammanföll med födelsedag. Så. Men vad är det som gör att det känns bättre än någonsin? Då? Det är bara, om det här är 40 så förstår jag inte vad det någonsin har varit för big deal. Det är ju så härligt. Ja. Nu är jag ju bara 39, jag har ju faktiskt en månad kvar så att jag ska inte snacka för mycket än. Men njut av den. Är det så? Ja. Men du var ju ganska ung när du slog igenom och du har egentligen inte haft något jobb. Nej. Har du saknat det eller? Jag har ju inte riktigt vetat vad jag har saknat i så fall för att jag aldrig haft det. Men jag har ju gjort något annat än vad jag hade tänkt mig. Vad var planerna från början? Att ha ett jobb. Ett vanligt jobb och gå till någonting. Fem veckan. Att plugga och jobba. Ja. Så jag undrar ju ibland liksom vad det... Jag pratade faktiskt med en kompis häromdagen som har lite grann samma setup som jag. Att man trodde man skulle göra en sak eller liksom någonting och så gjorde man ett otroligt annorlunda. Mm. Och så blev det bra. Och så blev man bra på det och så blev det en jätteframgångsrik karriär. Och vi är båda lite gnälliga vid våra jobb, så jag undrar om det vad det har gjort med oss. Liksom, just att det är fantastiska jobb vi har, men det var inte vad vi kanske hade valt själva från skulle början. Skulle du klara av ett vanligt jobb? Jag tror inte det. Nej. Och det här, jag har förstått det då, att mellan de här plattorna som du har släppt här nu så har du ändå funderat på att skaffa utbildning och sådär. Mm. Vad skulle du utbilda dig till då? De två olika grejerna som har florerat är design, arkitektur mest tror jag, och ja. Sjuksköterska. För jag har inte riktigt tänkt läkare, men medicin av något slag. Läsa medicin eller arkitektur. Men arkitektur och musik är väl ganska tätt förknippat, att bygga klossar och... Jag tror Göta för mig har sagt är det inte det. Inte? Nej, däremot har jag hört att man kan inte dansa till arkitektur. Det tycker jag är sannare i så fall. Ja, jag tycker det är ganska helt olika saker faktiskt, och det är därför jag har varit lite... fundersam ibland, för jag känner kanske att mitt sannare jag kanske inte finns i arkitektur, men det finns i en helt annan typ av kreativitet som är mer handfast. Jag är liksom snickare har jag funderat på till exempel. Vill du kunna se saker? Jag är väldigt fysisk och ibland så kan jag tycka att skriva musik och jobba med musik är för abstrakt och för lite liksom tydliga resultat när man går hem på kvällen från jobbet. Jag tror det är det som jag... Ja, jag känner igen känslan. Ja, jag förstår det. Det finns ju en del så här flytande jobb. Men vi kan väl ta och titta på någonting då. För att när ni slog igenom med Cardigans, då var året 94. Mm. Och det är 20 år sedan. Mm. Och det lät ju så gulligt. Och det såg ju så gulligt ut. Men hur såg det ut på insidan? I början. Det är en helt annan tjej i slutet där än vad det var i början. Mm. Var du samma människa i slutet eller vad hände egentligen? Ja, det var jag. Ja. Ingenting som förändrades under den här resan med Karin? Ja, det förändras ju. Det där kanske var ett spann på 10 år kan jag tänka mig. Det händer ju jättemycket. Så det är vanlig transformation? Vanlig transformationskurva skulle jag säga faktiskt. Jag tyckte aldrig att... Men det handlar ju om att när jag började, de allra första bilderna där, då var ju dessutom sån extrem rookie. Jag var ju dessutom någon som inte ens hade föreställt mig att jag skulle tycka om att jobba med musik och vara sångerska. Nej. Men det kanske jag visste då efter 10 år och började ta någon slags ta för mig lite mer. Just det. Men du, det här med Cardigans, om vi ska prata lite om det. Vad är läget? Vad är statusen på det egentligen? Statusen är att vi ligger ju som vanligt under någon sten och samlar mossa. Sådär. Ja. Fast vi har spelat rätt mycket tillsammans ett par år nu. Mm. Så vi kommer ihop oss ett par gånger om året så jag repar och far iväg någonstans och spelar lite. Men nu står du på egna ben. Mm. Finns det något annat samarbete på gång eller något?
Nej, inte nu. Jag som vanligt så kommer jag ju krypa in under en sten ett tag. Ja. Men jag tänkte, vi kollar på ditt Instagramkonto och hittar en bild när du som Mick Jagger. Ja. Det finns inte någon möjlighet till... Kan inte tänka mig att det är någon lätt som Ingela Agard. Lätt som Ingela Agard när hon var i hög form och skrattade. Det var en fin i Aftonbladet dagen efter, så stod det så att han spenderade natten med två svenska kvinnor. Jag tyckte det var lite fint. Jag ville lite så här, tänk om det var jag. Ja, men nej, jag kommer inte göra något samarbete med Mick Jagger. Nej. Och det skulle inte toppa ditt samarbete med Tom Jones heller i alla fall. Jo, det hade det nog faktiskt gjort. Jag har faktiskt lyssnat mer på Rolling Stones än vad jag då hade lyssnat på Tom Jones. Ja. Så liksom runt just så där, min egen excitement så hade det varit kanske. Jag har ingenting, jag ska jobba lite mer med den här skivan. Jag har liksom inte spelat färdigt än. Jag har året ut åtminstone med olika grejer. Och sen så tycker jag det är bara skönt att inte veta riktigt vad som kommer direkt efter. Jag måste ha lite så under en sten tillvaro först. Jag förstår. Du, lycka till under stenen. Oh, tack så mycket. Jag ska skicka, jag ska instagramma från under stenen. Ja, gör det.